Ja, här står jag nu ovanför min spis och ska försöka göra en måltid, en julmåltid alltså. En måltid som innehåller allt vad julen kräver, julbordet kräver. Problemet är att jag är inte så bra och jag har ingen, jag har inte några kokböcker att lita till heller, utan jag går på lite känsel och sen så kommer jag då att hoppas att jag överlever det jag då har tillagat och äter upp.